Ja, Nikita, nei. Men, forsvinner du inn der? Da ser jeg jo ingenting. Der er Benji-katten. Bakom meg selv, da. Stort og mysteriskt vilddjur i djungeln. Oh, vilken spännande film det här blir. Fantastiskt, fantastiskt. Zelda, svansen upp. Zelda, svansen upp. Zelda. Vart är svansen? Hon börjar också alltså istället. Flaggstång upp, Zelda. Flaggstång upp, Zelda. Flaggstång upp. Nej, hon vill inte. Hej, Benji. Benji, Benji. Jo, du kunde. Jo. Hej, Kirby. Här ska du gå någonstans, ja. Va? Det er litt skitt.